Okay. So idag tänkte jag att gå igenom ekvationer i vad säger den? I med inte i med x i båda leden. Led. Okej. Så nu är det ännu mer komplicerat den här gången. Okej. Till exempel. Jag har 3x. Addera med 5 är lika med 2x. Subtraherar med 9. Nej, inte 9 direkt. Adderar med 9 ser vi. Okej. Så det är lite svårare att hitta och se hur det är. Hoppas att ni ser min skärm. Säg någonting. Okej, vad bra. När ni löser den här, se till att ni gör exakt samma som vi har gjort innan. Samla alla siffror först. Så har vi minus 5 där. Minus 5. Så har vi 3x är lika med 2x. Addera med 4. Alla fattar där? Okej. Och sen vi ska samla också alla x. När vi samlar alla x, se till att ni ska flytta eller göra 0, den som är minst. Så mellan 3x och 2x, 2x är det minst. Så det är den som vi ska göra till 0. Vi har 2x där, vi har 2x där, minus. Så har vi, den här är 0 nu, då har vi bara x kvar, är lika med 4. Okej, fråga hittills. Vi kan testa, vi har 3x, addera med 5, är lika med 2x, addera med 9. Så vi har 3 multiplicerat med 4 plus, 9, plus 5, är lika med 2 multiplicerat med 4 plus 9. Jag frågar, så har vi 12 addera med 5, är det lika med 8 plus 9? Vi har 17, är lika med 17. Så vänster led och höger led är lika, det betyder att x är lika med 4 är rätt. Nej, det går inte. Okej, följ bara den här. Okej, vi tar en gång till. Så har vi. Okej. Så vi har 2x. Men kanske, nej, jag ändrar mig. Så det är inte exakt samma. Okej. Så som jag sa innan. Vi ska se till att den som är siffror, vi ska samla dem först. Så vi adderar med 5. Adderar med 5. Så den här är 0 nu. 2x är lika med negativ 3x. Adderar med 15. Okej, vi ska samla x nu. Hur samlar vi x? Vi ska göra 0, den som är minst. Minst. Okej. Så vad är minst? Jag vill höra från online. Det är minus 3 som är minst. Okej. Inte 2x. Så den här ska vi göra till 0. Så vi ska addera med 3x. Vi ska addera med 3x. Så har vi. Den här är 0 nu.
dari FemX, Elikamed, Femton, dan sekali yorane. Fiska dividera me Fem. Sarvi X, Elikamed, 3. Og vi skal prove det, så har vi 2x, så tar vi 5, er like med negativ 3x, og der er med 10. Så har vi 2 multiplisere med 3 minus 5, er like med negativ 3 multiplisere med 3, og der er med 10. Jeg frågar, så har vi 6 minus 5, er like med negativ 9 plus 10? Ja, 1 er like med 1. Så venstre led og høyre led er like. Så det betyder att det är rätt. Fråga hittills. Med decimal, det är exakt samma som ni har gjort hittills. Inga skillnad. Eller med bra. Ingen skillnad. Vi tittar. Vi har... 3 fjärdedelar x addera med 2 är lika med en fjärdedel x. Så det här addera med 5 till exempel. Okej. Okay. Vi ska samla alla siffror. Vi har negativ 2 där. Negativ 2. Där är 0 nu. Så har vi 3 fjärdedelar. X är lika med. En fjärdedel x. Och där är med 3. Och sen. Vi ska samla de med minst. Är det alla x. Vad är minst mellan 3 fjärdedelar och en fjärdedel? Minst. Det är en fjärdedel som är minst. Så vi har minus en fjärdedel x. Minus en fjärdedel x. Så den här är 0 nu. Så har vi 3 fjärdedelar. Minus en fjärdedel. Det är 2 fjärdedelar. X eller en halv. Ni kan göra den till en halv om ni vill. Är lika med 3. Om ni vill inte det så multiplicerar vi det med 4. Med 4. Så har vi 2x är lika med 12. Och sen har vi dividera med 2. Dividera med 2. Så har vi x är lika med 6. Okej. Okay. Om vi provar så har vi 3. Fjärdedelar multiplicerar med 6. Addera med 2 är lika med en fjärdedel multiplicerar med 6 addera med 5. Jag frågar om de är lika. Så har vi 18 dividera med 4 addera med 2 är lika med 6 dividera med 4 addera med 5. Så den här är 4,5 addera med 2 är lika med 1,5 addera med 5. Så har vi 6,5 är lika med 6,5. Så den här är rätt. Mer frågor? Decimal så det också va? Då tar vi det också. Det kan hända. Men vi tar först decimal. Så har vi... Det sker. 9 serier. Okej. Så 0,3x subtraherar med 7 är lika med 0,5x subtraherar med 9.
Okay. Are you with all? Plus kue. Ina ni Jordan, ina ni Jordan, ni bestämmer redan vilken som ni ska flytta i X. Ser ni att den här kommer att flyttas till vänster led, till höger led, så kanske den här som ni ska göra det till noll. Okej, okay. Om ni fattar inte den, ser ni att den här är större. Okay. Byter ni platsen, så gör ni så här. 0,5. X subtraher med 9 är lika med 0,3x subtraher med 7. Alla fattar vad jag gör där nu? Så att jag har 0,5 i vänster led större. Är ni med? Annars blir ni förvirrad om den större är i höger led. Fattar ni? Mm. Ni kan bara byta platsen. Det är exakt samma. Inga problem alls. Så att ni blir inte förvirrade att den 0,5 är på höger led. Den största är i höger led. Okay. Så nu har vi plus 9 där nu. Plus 9. Oj, förlåt. Jag ska inte ta bort x där. Det är bara 9. 0,5x. Är lika med 0,3x. Och då har vi addera med 2. Då subtraherar vi 0,3x. 0,3x. Så har vi 0,2x. Är lika med 2. Vad ska vi göra nu? Mm-hmm. Jättebra. Med 0,2. Och sen x är lika med. X är lika med. Nej, aldrig. Kapitel 1, hur gjorde vi när vi har decimal där under? Vi måste förlänga så att det blir en hel tal. Så vi multiplicerar det med 10. Varför just 10? Men varför just 10? Varför inte 100? Precis, därför vi har bara tiondelstal. Okay? Om vi har hundradelstal, då måste vi använda 100. Okay? Kapitel 1, glöm inte dem. De hänger ihop. 20 dividerar med 2. Då var det svaret nu. 10, jättebra. Jag har gått igenom jättemycket den här. Hur man dividerar. Så har vi 0,3 multiplicerar med 10, subtraherar med 7, är lika med 0,5 multiplicerar med 10, subtraherar med 9. Så har vi 3 minus 7, är lika med 5 minus 7, är 9. Förlåt. Så har vi negativ 4, är lika med negativ 4. Så det här är rätt. Okej. Okay. Nu ska vi blanda bägge två nu då, som ni sa. Vi blandar. Okej, okay. När ni ser så här blandat nu då, se till att antingen ni omvandlar bägge två i decimal eller ni omvandlar bägge två i brockform. Okej, okay.
Al-Avatar. Avatar ni bagi Exo. Omniser blandat, also a broke form or decimal form. Ni måste se till att de här, ni ska omvandla dem antingen i decimal form eller i broke form. Okay? Så just nu är det enklare för mig att omvandla den i decimal. Så jag omvandlar den här. En femtedel är samma sak som 0,2. Precis. Jag ligger med 0,3. Okej, okay. Vilken är störst? Precis, så den är i höger led. Så att vi blir inte förvirrade, vi byter platsen. Så har vi 0,3x minus 9, lika med 0,2x plus 6. Fattar ni den? Vad jag gör det nu? Jag precis. Plus 9 där, plus 9 där, så har jag 0,3x är lika med 0,2x är därmed 15. Så har jag här nu, så tar jag med 0,2x, så tar jag med 0,2x, så har jag 0,1x, alla fattar den där. Bra, är lika med 15. Vad ska vi göra nu? Dividera med 0,1. Jättebra. Hela tiden som är bredvid x, det är den som vi ska dividera. Därför vi vill ha x som är ensam. Så 0,1. Okej? Okay? Så vad blir det x nu då? Jättebra. 10, så har vi 150. Okej. Okay. Alla fattar?